Hej och välkomna till Cellmark. Idag ska jag presentera en kamin som heter Lissabon. Som vi har i svart här och grafitgrått. Det är en av våra nyaste modell. Väldigt fin modell. Här ska vi se, jag öppnar luckan. Så ska ni få se. 90 graders vinkel utan någon stolpe, glas i ett stycke. Öppnas ut så här, lätt att rengöra. In till får vi lätt 40 cm V-klabbar. Det är inga problem att få in. Stäng så. På sidan här. Här ser vi spjället, luftspjället. Plus och minus. Styrs så här, fram och tillbaka. Bak till kan vi ansluta uteluft om vi vill. Det ska vi se närmare på senare. Uppe till har vi ett rökrörsanslutningsrör på 150 mm som även kan plomberas och sättas bak till, som man kan ha på sidorna, vilken sida man vill ha bak till. Eldstaden upp till har vi tuber som går upp. Sotningen av dessa tuber istället för att ha massa borstar och sånt där, det utförs av den här. Det är automatiska borstar monterade inne i eldstaden. Den ansluter vi så och så borstar vi den fram och tillbaka här. Och så samtidigt så ser vi att askan faller ner in i eldstaden som är lätt att borsta ner i asklådan. Asklådan den hittar vi bakom det här. Under till här. Här har vi asklådan. Som ser ut så. Och under här till är det redan en färdigmonterad syrventil. Fabriksmonterad färdig. Så den är färdig. Så det är bara att koppla in den. Den lägger vi tillbaka. Vi ska ta en närbild på den senare också. Sen har vi lite annan styrutrustning här bak till. Det ska vi också få en närbild på senare. Under till här ser vi syrventilen. Som är färdigmonterad med givaren redan. Och den monteras under till här. Den ligger färdigt under till. Lägger vi tillbaka den. Här ser vi asklådan. Så ser den ut. Och luckan. Stänger vi den understa lådan. Här bak till på sidan om kaminen så har vi en liten finurlig liten spak som är ett plus och minus. Plus här uppe, minus här nere. Det innebär att när jag ska fylla på ved i kaminen och öppna den stora luckan hastigt så här. Helt plötsligt så får jag in mycket rök i rummet. Men innan jag öppnar denna luckan så sätter jag ner den på minus på spjället. Och när jag har ställt ner den och så höjer upp den exempelvis så tar rökgaserna en rak väg in i skorstenen istället för att gå runt vattenmanteln. Det innebär att när jag lyfter upp den så går den raka vägen. Blir bättre drag i den. Jag kan öppna den hastigt. Får inte ut någon rök i rummet. Vilket är jättefinurligt. Så det spjället här bak till är för rökgaserna. Nu får jag ut bästa effekten på vattenmanteln. Eftersom de gör kakelugnsvägen. Den slingrar sig runt vattenmanteln. Kaminen har även 7,9 kW effekt på nominell effekt och 4,6 kW på vatteneffekten. Så den lämpar sig väldigt bra för en 300 liters ackumulatortank. 350 liter där någonstans skulle jag rekommendera. Rökgas. Anslutningen till rökröret upp till. Vill man inte ha den upp till så kan man ansluta den här på den här ytan. Antingen åt sidorna
eller rak bakåt. Kaminen den är som 90 grader bak till, så den lämpar sig mycket väl för att ansluta in i ett hörn. Eller bara rakt mot en rak vägg. Det går också. Och ner till här har vi plåtar. Det kallas för så att säga knockoutplåtar. Om man vill ansluta vattnet från väggen och rakt in i kaminen. Har man inte den, om man har gjutit in dem i plattan exempelvis och ska rakt från plattan och rakt upp, så går det att gå innanför här med och göra anslutningarna. Så det går vilket som helst.